Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa massa goingar. Vi ska testa goingar från Laura Mercier, Too Faced Makeup Store. Jag har en ny svamp från Makeup Store. Jag har lite gloss. Jag har de här nya fina paletterna ifrån Too Faced. Och mycket mer. Så jag tänkte att jag kör igång helt enkelt. Och jag tänker att vi börjar med ögonen. Makeup Store har släppt lite nya svampar. Det här är den andra jag testar. Jag testade den här igår eller förrgår eller när nu var jag sminkade mig sist. En annan typ av form. Men jag är skittaggad på den här och jag var blöttare nu innan. Den här heter Drop Sponge. Den är väldigt, väldigt mjuk. Så jag tänkte att jag plottade ut den bara en gång för jag behövde den för att ta ut basen liksom. Okej. Den är super, super mjuk. För övrigt så använder jag min vanliga ögonskuggsbas som är P. Louise Eyeshadow Base. Nu ska vi se vad jag la den, som jag alltid använder typ. It's very nice. Okej, svampen so far. Och nu undrar varför jag har ett litet plåster, så skar jag mig precis när jag gjorde min frukost. Stupid. Vi ska då gå in i det här. Det här är That's My Jam ifrån Too Faced. Och I am very excited. Nu råkar jag ha två. För att jag köpte en och fick en. Och ja, så jag kommer ge bort en av de här till er. Men jag kommer göra det på min Instagram sen. Inte i den här videon tyvärr. Men det här är alltså That's My Jam ifrån Too Faced. And I am very excited. Den här ser så himla fin ut. Kolla! Purple! I love purple! Jag tror att jag kommer att börja med den här. Jag tror att jag gör ett half cut crease idag. Jag börjar med den här mörkare lila som heter Jam On It. Och sen tror jag att jag kommer gå in med den ljusare pastelliga som heter Grape Soda. Eller heter den Grape Soda? Ja, det gör den. De tänkte jag att jag börjar med att jobba med. Här har jag en Makeup Store 706 som jag kommer börja med att applicera skuggan med. Oh, looks like a lot of pigment. Lägger i ytterkant. Fin färg. Inte jätte pigmenterad. Alltså pigmenterad nog att jag kan börja bygga upp den. Men det är ganska mycket, ska visa er. Eller jag vet inte om ni ser, men det är ganska mycket kick-up i själva paletten. Och det tycker jag är helt okej, jag har inga problem med det. Speciellt inte när det är jättemycket pigment. Det blir liksom en bieffekt av det. Men den här blir lite, lite fläckig. Och då menar jag verkligen bara lite. Men ändå lite grann som är värd att notera. Väldigt fin färg. Jag älskar ju det här mörka lila historien liksom. Väldigt grape. Och sen så då är jag inte så noga på locket. Jag fokuserar här i min globlinje hela vägen in. Och packa på färgen ordentligt eftersom jag ska ändå skära ut med concealer på det här området sen. Men jag ser till att det är påpackat ordentligt. Här liksom. De här små paletterna från Too Faced kommer i flera uppställningar. Jag trodde att jag hade köpt två till, men jag är lite osäker nu. Jag vet att det låter galet, men jag tror kanske att de är på väg hem till mig. Oj. Jag tror bara inte att de har kommit än. För att jag beställde dem ifrån Look Fantastic för lite sen. Så jag får se, jag ska dubbelkolla det efteråt. Jag kanske bara tänkte att jag skulle beställa dem. Oavsett så har jag ju den här i alla fall då. Och den ena har jag ju som sagt köpt då på Look Fantastic. Och den andra har jag fått ifrån PR-firman som sköter Too Faced. Och så att jag skulle få samma som jag hade fått hem redan var ju inte så stor kanske. Men it is what it is. Jag ska göra den andra också, men jag tänker eftersom vi ändå är här. Jag tar en fluffigare pensel först. Det här är en stor fluffig från Hiccup. Det här är deras Large Blender. Och går över kanten lite grann bara för att mjuka upp det. Och som sagt, jag behöver inte bry mig om nerkanten så mycket. För där ska jag ju ändå skära ut sen. Utan det är här uppe. Blenda jättefint. Jag älskar den här penseln för övrigt. Så stor och fluffig och mjuk. Det här är nog den största blendingbrushen jag har tror jag. But it is really nice. När jag har bländat ut det här. Mjukat upp den här kanten lite grann. Då går jag då direkt in i den här ljusare pastelliga lilan. Som är den här. Med den här stora fluffiga penseln. Lägger den överallt och börjar skugga in den i den här. Och det är för att jag ska få en mjukare lila upp till. Helt enkelt. Och det gör jag längst hela globen. På båda ögonen givetvis. Den mörka färgen är lättare att jobba med tycker jag. Pasteller överlag är ganska svårt. Företag brukar ha svårt att få till en fin formula på den. Den är pigmenterad men den är lite fläckig. Och det är inte ett så bra betyg när det kommer till pasteller. Om man inte ens kan göra en pastell inte fläckig då... I don't know, man. Men vi ska se hur de skimriga är sen. Men den mörka får ändå godkänt, helt klart. Och den ljusare får... Meh. Jag går bara tillbaka med förra penseln lite grann. Och djupar upp bara så att det inte försvinner för mycket när man lägger pastellen över, liksom. Förstår ni?
Är ni med? Bara för att mjuka upp den lite grann. Jag gör likadant på det andra ögat givetvis. Okej, så. Nu är jag fatt med båda ögonen. Nu tar jag min ögonskuggsbas som jag återigen har supit bort här. Och jag tänker att jag gör ett half cut crease. Och det där är ju en sån där grej som jag givetvis skulle ha gjort bakom kameran. Men I will do it anyway. Jag skär helt enkelt ut ungefär härifrån, ungefär halva till locket. Så att jag sen kan lägga skimmer. Och de här skimmerna ser jättefina ut. Så jag är jättetaggad på att se hur de kommer att vara på ögat. Låt oss se det. Jag tänker att jag swatchar de här skimrerna. Så får vi se vad vi har att jobba med. Vilka fingrar är kvar. Ooh, they look lovely. Ja, den här var jättefin. Och den här var jättefin. Och den här och den här och den här. Alla var jättefina. Åh, vad ska jag nu kladda av med det här på någonstans? Det är så typiskt mig. Ingen tanke på sånt. De är jättefina allihopa. Hoppas att de här skimrerna är lika fint på själva locket också då. Det här är en platt pensel. Låt oss använda. Jag tar den som är mest lila först. Okej, gud vad mesiga. Alltså den är ju jättefin. Det ser jag ju jag direkt. Men den är inte så impactfull direkt. Alltså den är väldigt ja, mesig. Men väldigt fin. Oj vad fin, jättefin. Men man får gräva ganska bra och de är ganska mjuka. Jag tänker att alla kanske inte vill ha världens skrikiga ställe, så det finns definitivt en målgrupp för det tror jag. Om man vill ha färg utan att det blir färg, förstår ni? Och sen tror jag att vi tar den här som är lite grön. Jag vet inte, skiftet är nästan lite grönt liksom. Oh yes, lite grönt, det var mycket grönt. Oh, ni som har sett WandaVision på Disney Plus vet att det här är lite Agatha vibes. It's been Agatha all along. Alltså wow, kolla. Det ser asfint ut. Har jag en eyeliner kanske att testa? Ah, nu rev jag upp mitt plåster lite. Den eyeliner hade passat bra till den här looken, men jag tror jag skippar det för jag tror inte att jag har någon. Skimmerna är jättefina, lite mesiga, men resultatet blir jättefint. De matta är också jättefina, men det är som sagt, de är inte perfekta. Jag tror att det här speglar Too Faced kvalitet ganska mycket. Fin palett, kommer definitivt använda igen. Men inte mycket mer än så. Om jag ska vara ärlig. Vi ska ha lite bryn på det här innan jag sätter på ett par fransar och gör basen och så. För det första så har jag nya brynpennor ifrån Maybelline. Och de här är deras Tattoo Brow. Och jag har dem i färgen, jag har fått dem hemskickade i medium brown, deep brown, ash brown, blond och soft brown. Och jag tror att jag kommer gilla medium brown. Så den tänker jag att vi börjar med. Mm. Att använda. Jag vet inte så jätte. Först och främst så är det en liten borste. Så vi borstar upp brynen lite. Snyggt. Jag gillade spoolin. Och sen är det som en. Det var det jag trodde. Det här är en pennpenna. Och den här är som en gel liner i. Vad ska man säga. I konsistensin. Men den ska tydligen sitta helt galet bra. Det jag gillar nu för tiden då. Är ju att inte ha jätte infyllda bryn. Men jag gillar ändå att fylla i underkant eller vad man ska säga. Det känns lite som en pomade, förstår ni att det blir alltså det blir ganska mycket, ganska fort. Så man får definitivt vara lite försiktig tror jag. Sen gillar jag då att fylla i min sån här lilla arch. För att jag har inte så mycket här. Men när jag sen lägger i lite gelé så brukar det bli. Man får vara verkligen lätt på handen om man inte vill ha väldigt sträckiga bryn. Men det blir väldigt stor skillnad, väldigt mycket impact, väldigt fort. I like it, tror jag. Det är inte så ofta jag använder traditionella pennor på det här viset. Men jag tycker det ser bra ut. Det här tror jag är en typ av produkt som jag skulle gilla i mitt makeup artist kit. För jag kan inbilla mig, den är så pass mjuk. Att jag kan inbilla mig att jag kan också ta en pensel och måla. Och då är det mycket lättare att ha pennor med sig än pomades. Som jag annars gärna använder i mitt kit. Mm. Jag gillar den faktiskt, verkligen. Väldigt mjuk och följsam att använda. Det ska bli jättespännande för det står ju på den. Tattoo Brow Pigment Pencil.
Up to 36 hours. Så den här ska ju tydligen verkligen sitta. Och resultatet blir ju jättefint. Väldigt enkel att jobba med, men man måste vara extremt lätt på handen. Ifrån Maybelline så har jag också deras nya Brow Fast Sculp. Och det är gel mascara i clear, medium brown och deep brown. Och när det kommer till bryngeléer, då föredrar jag nästan alltid en genomskinlig bryngelé. Så det är den jag kommer att öppna och testa. Sen har jag ingenting emot, oh, älskar borsten. Det är längre strån på ena sidan och kortare på den andra. Jag älskar bryngeléer, använder det varje dag, även om jag inte har smink eller så, för att jag har så himla busiga bryn. Och jag gillar färgglada bryngeléer, men då måste jag verkligen gilla formulan för att det ska funka. Så det blir jättebra att testa den genomskinliga först. Och de här har jag ju också såklart fått från Maybelline. Jag har inte köpt tre färger utan att testa. Jag måste bara klia mig lite i näsan. Standard. Älskar borsten. Den är så följsam. Den är verkligen genomskinlig. Den har liksom ingen vit tint eller sådär som några bryngeléer kan ha. Alltså älskade, och då menar jag älskade applikatorn. Perfekt storlek, perfekt längd på de här små, vad heter det, håren på själva penseln. Gud vad det kliar i min näsa. Så perfekt på många sätt. Jag ser fram emot att se hur den känns när jag, när jag har torkat helt. Men än så far så känns mina bryn jättefina. Vad tycker ni? Did you like it? I liked it. Jag ska springa och göra, nej vet ni vad? Jag ska göra mina fransar off cam, för det har jag inga nya. Men jag har fått hem lite såna här ifrån Lush. Det här är lip scrub i Funfetti Cake och Watermelon Sugar. Och jag tänkte att jag skulle scrubba mina läppar lite grann. Den här Funfetti Sugar luktar liksom, den är så torr dock. Ska de vara så här torra? Man kan i alla fall äta dem. Jag måste kolla hur den andra ser ut. Mm, den var god. Den var jättegod. Ska bara se hur den andra känns. Jo, de är så här torra. Men jag vet inte riktigt hur ska jag kunna liksom. Ja. Det funkar ju faktiskt. Mm. Alltså de här är jättegoda. Det är ju livsfarligt att inte äta de här. Eller de går väl att äta antar jag. Annars kan de väl inte vara så här goda. Strösocker, jojobaolja, lönnsmör. Det är väl det som är söta. Havreolja, vattenmelonsfröolja. Bergamottolja, rosolja och så lite konserveringsmedel typ bara, tror jag. Jag skrubbar i alla fall mina läppar lite grann, för de är så fnasiga idag och jag får inte bot på det. De här skrubbarna är i alla fall fenomenala, hörni. Och sen så kommer jag också att sätta på lite läppbalsam i deras Keyline Pine, men jag ska tvätta bort det här bara för jag ska ändå gå och tvätta handen. Mm. Luktar så himla gott, vill känna hur konsistensen är. Oh, jag tror jag kommer gilla konsistensen. Men jag visar det sen. Sen går jag inte på med fransarna i alla fall. Så, för det första känns mina läppar jättebra efter Key Lime Pie läppbalsamet. Jag får återkomma om det. Ögonen känns jättefint, jag har ett par fransar på mig och jag tog ett par som jag använt sedan innan. Det här är It's a Look. Det är en collab med House of Lashes och Patrick Ta. Som jag verkligen tycker om, de är väldigt, väldigt mjuka, men väldigt, väldigt snygga. So I like them. Let's continue with the face. Jag ska börja med en primer då. Det här är Beauty Blenders Opal Essence Serum Primer. Och det här ska ju vara en typ en primer och en moisturizer i ett. Och den här ska tydligen vara helt galet bra. Och I am very excited. Jag är ju extra torr nu, alltså. Så jag behöver allt jag kan få. Älskar förpackningen för övrigt. Så snygg, den är inte så stor eller? Jo, det var en 30 ml. Den kändes himla liten. Okej, okay, den kändes ganska silikonig. Men det är väl primerdelen kanske. Som gör att den ska vara lite, ja, skyddande på huden liksom. Oj, jag kom på att jag har plåstret där. Som för övrigt jag glömde bort när jag skulle tvätta händerna, så det har typ lossnat. Alltså jag kan inte säga så jättemycket om en primer vid första applikation. Och jag ska ju också testa en ny foundation och concealer idag. Så att det är egentligen inte det bästa, men jag ville se gärna testa den så jag kan börja använda den. Jag har fått mycket lyster av den. Den känns bra. Ganska silikonig. But I will keep you updated on it. Idag ska vi testa en foundation och en concealer som jag har fått hemskickat ifrån Sephora Collection. Och det här är deras best skin ever. Den här har jag fått så mycket frågor om, för de har pushat den här väldigt, väldigt hårt. Så jag är jättetaggad på att testa den.
Och jag tror idag, om allting går som det ska, jag lovar ingenting så här mitt i videon, men jag hoppas det, att ni ska få någon typ av lite wear test idag i alla fall. Svinsnygg i alla fall, glasflaska, pump. Jag hoppas att färgen är bra, det är inte jag som har valt den då. Lite mörk kanske, men jag tror att jag kommer undan med det. Jag kommer ju ändå ha mer täckande kläder på mig sen på jobbet, så vi får se. Det här är för övrigt i färgen 12Y. Jag antar att det är 12 yellow, för den är väldigt varm. Vi ska se. Jag gillar att ta precis runt näsan så jag inte glömmer där. Okej. Okay. Jag kör då den här lilla svampen, den är som sagt från Makeup Store. Det här är alltså deras drop sponge. Jag har hört så mycket bra om den här och den ska tydligen vara jättefin. Vi fick den här ifrån Sephora när Sephora hade pressevent för våren. Så fick vi den här då. Så jag tror att det här är Sephora Collections stora vårsläpp. Den och mascaran som jag bestämde mig för att inte använda ändå. Det här är Sephora's Beautiful Lash. Den har de också släppt och pushat väldigt hårt. Men jag använder ju typ inte mascara så det känns onödigt att testa. Jag har inga fransar, jag använder ju alltid lösögonfransar liksom. Färgen är för övrigt helt ok. Lite gul på mig och lite mörk, men I can make it work. Om jag älskar den så får jag nog dyka in i en annan färg dock. Den här kan nog funka lite bättre i sommar dock. Älskar svampen, den är jättemjuk och jättebra. Svårt att veta hur mycket den sjunker in eftersom inte jag känner den här foundationen så bra, men det känns väldigt bra i alla fall. Den här då, foundationen ska vara en long wear perfect natural finish. Så den ska vara, ni vet, inte riktigt matt men inte heller glowy, om ni förstår. Utan det här mellantinget liksom. Jag tycker att den oxiderar lite grann på min hand. Även om jag inte har upplevt det jättemycket än i ansiktet så upplever jag att den har oxiderat lite på handen. Och oxiderat betyder för er som inte vet det, att den blir mörkare när den kommer i kontakt med huden eller luften liksom. Vi brukar bara kalla det att oxidera, även om det kanske inte är rent krasst det den gör liksom. Nu fattar. Men den bara ser fin ut. Frågan är om den är lite för matt på mig ändå. Den klingar lite grann på torra områden. Inte tvär mycket, men lite grann. Jag får se när jag tagit på concealer och allting så ska ni få se en lite närmare inzoomning liksom. Men det ser bra ut, alltså min bas ser fin ut. Den är bara lite på vissa torr fläckar så är den inte perfekt. Jag undrar om den här kommer kännas ganska kakig på mig som är så torr under dagen liksom. Jag tar bort överflödet här bara med min lilla sminkservett. Vi kör concealern på en gång och det här är då Best Skin Ever High Coverage Concealer, också den i natural finish då. Och den är i färgen 26. Är det då 27? Det kan ju inte vara 26 färgen om det är jag. Hur många färger har de? Utan det måste bara vara döpt till det. Den här går inte att skruva upp, alltså jag kan inte. Inte för allt det hela, inte för, det här måste vara något fel på den här, det går inte för, jag är stark alltså i nyperna, men alltså det går inte för all kraft i världen. Och jag har så mycket problem med mina tänder, jag vågar inte bita upp den. Åh, vad ska jag nu då? Jag får ta en liten iste-paus. Ska jag vara så extra att jag går och hämtar en tång? Alltså det går inte, alltså inte för allt i världen. Okej, jag skojar inte. 12 minuter tog det. Jag har använt alla verktyg och allting. Det slutade med alltså att jag fick, ja, spelar ingen roll. Nu kör vi på den här. Det här är alltså Best Skin Ever Concealer. Chocken. Åh jävla vad gul. Varför skickar de mig en mörkare concealer än vad foundationen är? Den här kan inte jag ha på mig. Det här är alltså nummer 26. Ja. Får väl se ut som ett... Jag kan inte ha den på resten av ansiktet i alla fall, så vi får testa den under ögonen idag. Det är ju tråkigt lite så. Det här är lite skillnaden på företag och företag också. Att vissa skickar alldeles för mycket saker som brunprodukterna och vissa alldeles för lite. Den här är ju, den här kan inte jag gå ut med. Jag ser orange ut nu. Ja. Jävligt torr under ögonen. Oj. Jag tror inte det här var någonting för mig ärligt talat. Det här kommer, okej, att jag nu då, det får man inte glömma bort, jag ska säga det för att jag får säga det i varje video, jag vet att det är tjatigt, men jag får säga det så att inte, ifall det ramlar in nya människor. Men
jag har ju väldigt mycket problem med mina eksem nu. Jag har eksem på locken, jag har eksem jättemycket under det här ögat, runt munnen etc. Så allting ser väldigt torrt ut på mig just nu och jag kan inte göra någonting åt dem just nu. Och nej, jag vill inte ha några råd om mina eksem i kommentarsfältet, tack ändå. Jag går hos läkare och har gjort hela livet liksom för mina eksem, så they are what they are. Basen ser okej ut, det ska jag få se lite närmare. Jag ser liksom lite fläckig ut. Lite torr på ställen där jag är torr. Ögonen, färgen är inte perfekt. Alltså jag gillar finishen helt ok, den här natural finish. Det är inte direkt matt, men det är inte heller direkt glowy. Så den är okej. Ja. Allt kan inte passa alla. Och så är det bara. Och den här tror inte jag är någonting för mig. Sen är det alltid svårt tycker jag, för att det ser alltid ganska dåligt ut på grund av att jag att färgen är fel. Så är det jättesvårt att säga sin helt ärliga åsikt, för att det är svårt. Men jag tror inte att de här var någonting för mig. Jag ska testa dem lite mer såklart. Vi får se hur de känns också under dagen. Jag ska sätta mina underögon, och det gör jag också med Peach Perfect ifrån Too Faced. Det här är en resestorlek, men jag har aldrig testat det här pudret och det här är så populärt. Så jag tänker att det blir perfekt idag när jag ändå testade lite annan Too Faced. Så jag slår ut lite här locket. Jag tar en puderpuff, just den här är från Linda Hallberg. Jobbar in produkten lite grann i svampen, eller puffen menar jag. Okej, för det första så luktar det här pudret väldigt sött. Just FYI. Det luktar peach helt enkelt. Om man har problem med doft i produkten så kommer man ha problem med den här, för den doftar ganska mycket. Med det sagt så ser det jättefint ut. Mina underögon ser mycket, mycket bättre ut nu än med bara concealern. Så pudret gjorde ju definitivt lite nytta. Det är också väldigt matt, vilket jag vill ha det under ögonen. Men jag vill inte heller att det blir torrt. Jag sätter också lite extra här på näsan. Jag ska jobba sen. Och vi har ju ansiktsmasker på jobbet. Så jag, ja. Ni kommer få se hur basen ser ut, tänkte jag, efter att jag kommer hem ikväll vid 19. Men jag stänger 19, ni fattar det senare sen. Men jag är ganska torr över hela kinden så här. Så jag i alla fall sätter lite extra här ändå för att jag ska ha masken. Det tar ofta bort det som är på näsan, så jag gillar att ha lite extra där. Det blir bra. Ifrån Too Faced så har jag också deras Born This Way Turn Up The Light. Och den här har jag alltså stått och tittat på Sephora i månader och månader och månader. Och jag köpte den, jag tror att det var Black Friday tror jag. Och sen har jag liksom varit såhär, jag ska ha en ny video, jag ska testa en ny video, men har inte blivit av. Alltså kolla bara förpackningen, den är så himla snygg alltså. Så himla fin. Och det här är då lite olika saker. Det är highlighter, som ett soft focus setting powder typ, tänk typ hourglass puder. Och sen är det en mjukare glow. Och jag har den här glow paletten från Laura Mercier, så jag ska framförallt testa den här i mitten idag. Och med det så tar jag en stor fluffig pensel av något slag. Det här är Makeup Store. Oj, pudrig. Och sätter resten av basen med. Oj. Det var ganska mycket lyster. Jag ska ta bort den här lilla plastflörpen i det här skalet. Så ska jag se om jag kan se lite bättre. Så släpper jag av den där såklart. I love it. Alltså vilket lyster av pudret. Gud, min bas ser inte bra ut hörni. Den här foundationen var för torr för mig. Och det är ju bra då kanske om man är lite oljigare, men för mig, no. Det blir bara värre och värre med den här basen. My god. Jag ska kanske testa den där Too Faced lite mer i den här videon. Vi får se hur highlighterpaletten från Laura Mercier är. Men först så ska vi ha lite solpuder. Och om ni vet det så har jag varit butikschef på Makeup Store och använt Makeup Stores produkter extremt mycket tidigare. Och de har ett löspuder som heter Wonder Powder. Och i Wonder Powder så finns det en färg som heter Gobi, som är den perfekta, varma, lystergivande bronsen. Och den har de släppt som kompakt. Så det här är alltså kompakt Wonder Powder i Gobi. Och vad jag förstod det som så har de bara släppt den i Gobi, inte i alla andra. Och det är väl för att den är så himla populär som ett solpuder, förstår ni? Så jag kommer att använda samma pensel som jag gjorde här nyss. Och det här är en
extremt varm bronzer. Så att man är medveten om det. Eller alltså det är ju inte ens en bronzer, men ni fattar, många använder den som en bronzer. Så att man är medveten om det, så är den väldigt orange. Men jag älskar den här. Den har någon typ av gyllene skift i sig. Jag aldrig har sett i en annan varm bronzer innan. Alltså nu snackar vi varm som orange liksom. Men den är så fin. Och den här är, jag vet inte om den är precis likadan. Men den känns precis likadan. Applicera likadant. Det är bara ovanligt att jobba med en kompakt då, när jag är van att jobba med löspudret som Wonder Powder egentligen är. Men wow, och den har så mycket lyster. Nu blir kanske det här varma lite klaffigt till det kalla lila jag har på ögonen, men I don't even care alltså. Det här ser jättefint ut. Oj, oj. I like it. Jag ska göra klart solpudret när jag har lagt allt det andra liksom. Rouge, highlighter och så. Jag gillar att blanda ihop dem lite. Men det här ser så himla fint ut. Lite mycket här i pannan kanske. Jag tar bara svampen, ingen extra produkt eller så. Utan bara går över kanten så att det blir lite mjukare. Oh, I like it. Den här Laura Mercier-paletten. Magic Hour Face Illuminator. Den här köpte jag också. Innan jul gott och väl. Och varit såhär bara, jag ska inte använda den, den är så vacker. För den är så jävla vacker. Men jag kan inte hålla mig alltså. Alltså kolla bara. Men jag funderade också länge på om jag skulle spara den till mitt kit. Eller vet såhär, men alltså den här är så himla fin. I cannot even. Jag börjar med samma pensel och tar lite mer av den här rosa. Och den här lite mer peachiga. Och sen lägger jag dem som ett rouge. Förstår ni, över hela kinden. Åh. Och nu tar jag liksom en stor fluffig pensel så det kan inte bli världens glow. Jag vill ha det som ett rouge typ. Asså. Okej. Okay. Sen ska vi ha en mindre pensel. Jag tar Hiccups Spotlight. Och sen så blandar jag den här guldiga tonen. Och den ljusare rosa. Jag vill ha någon mix. Och se det som en highlighter då. Laura Mercier är ju liksom det här mer mjukare. Åh, kolla. Och inte det blinding, men kolla. Det här är ju också extremt oglittrigt. Det finns inte ett glitterkorn i de här. Utan det här är bara ren och skör. Kolla. Blöthet liksom. Alltså. Nu känns huden mycket bättre. Med lite glow. Oh my god. I love it. Kolla. Laura Mercier, you did this. Och alltid svampen. Nu gick jag på sidan utan svampen bara för att få en ren sida eller något sån här ren. I love it. It's so beautiful. Makeup Store har ju massa goa läppstift. Det är på riktigt en av mina absolut favoritformula på läppstift. Och de har släppt en ny, och det är cream finishen som jag tänker på. Och de har släppt ett nytt som heter Almond. Och den här har jag inte så mycket som swatchat. Den ser ut så här. Nu är frågan om jag kommer tycka att den är lite varm till den här lila looken. But I will try it anyway. Den här kommer bli, jag ser direkt, en favorit hos folk. Den är ganska varm. Men krämformulan hos Makeup Store är så jävla bra. De har flera favorit, av mina favoritläppstift i den linen. Jag tror inte jag kan ha den här till det här poop också. Men så jävla fin, jag ville verkligen visa den. Också så jag kan börja använda den liksom hur mycket som helst, men I love it, men inte till det här. Jag tar bort den bara, hämtar ett annat läppstift så länge. Och sen så ska vi testa några av de här glossen som jag köpte ifrån Anastasia i julas. Ser vi det. Och jag gör klart mina ögon också. Jag tog på mig läpppennan Sore ifrån Make. Och nu tänkte jag öppna det här glosskittet då. Jag vet inte vilket jag vill använda. Det här tror jag, som är ljust rosa skimrigt. I'm feeling it. Let's hope it's nice. Kolla. Jag älskar gloss, hörni. Vilken grej. Luktar också sådär sött. Mm. Åh, ja. I love it. Formulan känns bra. Mm. Har inte så mycket att säga. Formulan känns bra. Man känner inte glitterkornen, vilket jag tycker är skönt, så att man inte går runt och känns som att man har grus. Och det ser bra ut. Jag släpper ut min lugg lite så kan vi snacka.
Men jag tänker då så här att jag ska åka till jobbet om några timmar. Det är ganska, alltså klockan är bara morgon här och jag jobbar inte förrän 15. Men jag tänker att jag visar er bara i slutet av dagen hur allting ser ut. Men spontant så älskar jag tyvärr inte foundation och concealer. Den är absolut inte ful. Näsan är lite så där. Jag ser väldigt torr ut under ögonen. Men resten tycker jag mycket om. Ögonskuggorna är jättefina nu när de är på. Glosset känns bra. Alla tre de här till själva ansiktet känns jättebra. Jag är taggad på att testa mer. Jag skulle vilja testa de här lite, de här skimrarna. Men jag får göra det snart liksom. Ni kommer att få se dem på mina andra kanaler eller ja, men ni vet, här på YouTube, whatever, snart liksom. Men I feel pretty fine, om jag får säga det själv. Jättekul. Svampen tyckte jag jättemycket om ifrån Makeup Store. Verkligen en supertrevlig svamp. Så är det. Jag ska dra då. Och så syns vi igen framåt kvällen, så får ni en liten snabb check-in. 2000 years later. Hej hörni, välkomna tillbaka. Nu är klockan 7:20 och jag har haft det här sminket på mig i 9. Så säg 10 timmar ungefär. Jag tycker inte jättemycket om foundation och concealer. De är lite för matta för min smak. Med det sagt så har den suttit väldigt fint under dagen. Jag ska ta lite på näsan och jag har ju haft munskyddet på mig. Allt annat tycker jag jättebra om. Brynprodukterna är de bästa brynbudgetprodukter jag har testat länge. Alltså. Jag tycker jättemycket om dem. Brynen har suttit där de ska. Färgen är där det ska. Allting har varit jättebra. Concealer, eller vad heter det? Puderprodukterna tycker jag också jättemycket om. Highlighten ser magisk ut. Ögonskuggorna har fått så himla fina kommentarer på hela dagen. Så jag tycker jättemycket genuint om de här produkterna. Det är, läppglanset är 10 av 10. Alltså jag älskar färgen. Jag har också fyllt på liksom bara glans under dagen och ingen läpppenna, which I really liked. Så överlag, jätterolig testgrej. Foundation och concealer kommer jag tyvärr inte att använda igen, tror jag i alla fall. Inte förrän det blir betydligt varmare ute. Och jag, när det blir varmt, så är jag ju inte alls lika torr. Och jag gillar en lite mattare finish för att sminket ska hålla när det är varmt liksom. Där plingade min dator. Så, jätteimponerad utav mycket. Foundation och concealer får ett litet iffy betyg, men annars jättebra. Tack för att ni tittade på dagens video. Prenumerera innan du går härifrån, så syns vi igen i min nästa video.